I den här takten kommer vi aldrig hinna lista ut vad som hänt med mammas stjärna. Chilla. Vi samlar mer info och ser var vi hamnar. Du, var det inte eldsloggor där runt det svarta hålet förut? Wow! Universellt! Det ser ut som något Slippy kunde ha byggt, fast blankare! Det är en fjärrstyrd sond. Vill du testköra den? Gärna! Bästa fältassistent-assisterandet någonsin! Hallå, fältassistent-assistenten. Du kanske ska akta dig för det där. Varning! Din sond har hamnat mitt i den där stjärnans bana. Åh nej! Kommer inte funka. Sondens raketer är för svaga. Men skotern är starka! Du måste hålla dig inom de här pilarna för att inte dras in i det svarta hålet. Uppfattat. Tack, Maggie! Utanför den säkra zonen! Om jag tappar bort zonen kommer jag bli världens värsta fältassistent-assistent! Varning! Ella, du måste därifrån. Zonen är för långt bort och stjärnan närmar sig snabbt. Men jag... Nu, Ella! Glömde du sonden? Jag kunde inte rädda den. Nu kommer vi aldrig få veta vad som hände med mammas stjärna. Det gör inget. Det kan hända den bästa. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Det måste finnas några ledtrådar här någonstans. Om jag bara sakta ner och ser mig omkring. Vänta lite. Nu är elden runt i svarta hålet tillbaka. Ja, en stjärna slags just in. Då blir det så. Och det kom en sån där flamma precis när vi kom hit. Vilket betyder? Mammas stjärna sögs in i det svarta hålet, precis som den här stjärnan. Superbra teori, Ella. Så måste du ha varit. Woho! Jag menar, snyggt jobbat alltså, antar jag.